Ritningsförteckningen är den översta i listan och jag tror att ni har den allihopa. Den ligger på ett blad och vi ser att den finns också med här. Ritningsförteckningen under schedules. Om vi öppnar den här under ritningsförteckning i schedules så ser vi här att vi kommer in på någon slags lista där vi egentligen inte ser någonting. Anledningen till att vi inte ser någonting det är att i listan här så är det bortfiltrerat, själva ritningarna. Det finns någonting som heter filter här och vi är ju lite bekanta med hur listor fungerar vid det här laget. Klickar jag på filter så kan jag välja bara namn på den översta här. Så, och okej. Då får jag en ritningsförteckning. Går vi nu till ritningsförteckningen här så ser vi hur den ser ut också här. Den här ritningsförteckningen den är skapad 2007, det är ett tag sedan, så vi kan uppdatera den också. Sådär då, hur bra. Och den kan vi också skriva ut. Jag tänkte att vi skulle titta lite på de här ritningarna också som vi har här. Och när det gäller situationsplanen först så är det alltid den första ritningen. Så situationsplanen den lägger vi på första bladet. Vi åstadkommer det genom att lägga den till ett nummer A101 till exempel. Då kommer den att hamna överst där. Så situationsplanen ska vara i skala 1-400 och den ska ange hur byggnaden ligger på marken. Normalt sett så kan man säga att vi låser byggnaden med 2 eller 3 mått. Och här så ser vi att vi ligger inte riktigt parallellt med tomtgränsen här nere. Här ligger vi inte heller riktigt parallellt med tomtgränsen. Och när vi ska måttsätta så åstadkommer vi måtten genom att mäta från tomtgränsen med Align Dimension och sedan gå till en punkt, en hörnpunkt. Så. Vi mäter alltid ut där det är som kortast. Så om jag nu bestämmer mig för att göra 3 mått på den här så är det först den kortaste och sen den näst kortaste och den tredje kortaste. Så. Och jag mäter alltså inte här uppe utan jag mäter här. Då vill jag visa vad jag har som minst till tomtgränsen. Vi ska också rita in parkering och infart. I den här vyn så har vi anpassat våran view range som den kallas. Så att vi ser ganska högt. Det var ju nämligen i den här vyn som vi skapade marken också tror jag. Vi ska se här hur våran view range är. View range gör att jag kan se obegränsat. Och det här gör ju att jag ser min mark. Men om vi ändrar tillbaka min view range. Så. Till plan 1. Plan 1. Och plan 1. Och så lägger vi den till 1200. Då kommer vi att se huset. Då kommer vi slippa se marken till stor del. Så view range. Det kan vara bra att vi har koll på den. Det är nämligen så att view-rangen gör att vi ser obegränsat högt upp. När vi har den på det sättet så måste vi också gömma taket. Så att när taket är synligt här, då har vi svårt att se hushörnorna. Och det är hushörnorna som är det viktigaste. Det är de som vi mäter från tomtgränsen. Takets överhäng är ju inte bestämt på det sättet. Utan det redovisas i planen. I den här så har vi också en sektion och i sektionen så visas både nockhöjden och nockhöjden är från marken.
även byggnadshöjden som är en mått längs med byggnadens utsida. Vi visar invändig höjd för båda våningarna och vi visar också takdjup. Här vill jag också lägga till ytterligare en som är spot elevation. Den visar hur högt jag har mitt hus över havet. Nästa ritning blir den som är fasadelevation. Och när det gäller fasadelevation så finns det absolut inga mått eller någonting sånt. Vi ska visa huset hur det ser ut, men det som vi ska, som rent tekniskt också ska visas, det är hur marken såg ut innan vi började gräva och hur den ser ut idag. Vi har ritat marken i befintligt utseende med hjälp av en sträckad linje här. Och här. Den marken som vi ser här nere, det är den nya marken. Till skillnad från sektionen som vi tittade på nyss, där bara den nya marken ska synas. Så här är det marken så som huset är när det är färdigt. Det är också bra att veta det och tänka på det. Möbler med mera ska ju inte synas i en sektion. Så jag tar och släcker dem genom att släcka hela kategorin som heter förnyare. Det här gäller alltså på samtliga fasadrelevationer. Vi ska visa ny och befintlig mark med sträckade och hela ringen. Vi kan också lägga till här på ritningen en anvisning för detta. Ny mark skriver jag här. Och detailline här. Så kan vi visa här att den heldragna är ny mark och den befintliga är sträckad. De här kan vi kopiera och lägga in även på de andra om vi vill för att förtydliga det hela. Sådär. Så, då tänks det snyggt ut va? Okej, på planritningen då. Vad är det viktigaste där? Jo, det absolut viktigaste på planritningen är att vi har med huvudmåtten. Och jag har ju en väldigt enkel huskropp nu. Men tänk ändå på att vi ser till att de här måtten inte korsar några andra linjer. Det gör helhetsintrycket av ritningen mycket snyggare. Och om jag drar de här linjerna här nu så kan jag få dem liksom att undvika att korsa någonting annat. Så jag kan dra igen på här. Likaså med sektioner. Här också. Så kan jag få den att komma utanför så slipper vi få den kors. De här anvisningarna för fönstren här. De har ju någonting som heter leader line. Skulle man kunna plocka bort så slipper man ju få en linje som korsar där också. Det är ju ganska bra. Så. Och likadant för dörren så ser vi till att vi inte har någon sån här lidel. Nej, det är bara för att man vill slippa få det korsa. För då får det se lite renare ut. Det som också är viktigt att visa på planritningen här. Det är förutom huvudmåtten. På plan 1, takets överhäng. Här vill vi visa hur mycket taköverhäng vi har. Vi vill också visa vad vi har för rum, vad de ska användas till och hur stora de är. Vi måste visa ingången i huset. Och det visas alltid med en svart fil så här. Här kan man välja också att göra en svart fil för samtliga entrépunkter som det kallas. Men jag har bara ritat min för huvudentré. Samma sak är det på plan 2. Och
Här ser vi också huset, men eftersom vi redan har med huvudmåtten på plan 1 så behöver jag inte ha med dem på plan 2. Vad jag däremot vill lägga till här är ju en måttsättning för min balkong här uppe också. Så. Ja, det är bra att lägga ett mått på den också. Och nu ser vi att nu fick jag lite mått som korsade varandra. Så jag vill gärna råda bot på det genom att dra i dem sen. Då ser det bättre ut. Man kan gott dra dem lite ifrån här så man får lite luft till buffett. På planet tillbyggnad så är det på precis samma sätt. Och när jag gjorde den så valde jag bara min plan, vanliga plan 1 och så valde jag duplicate view på den. Alltså jag kopierade den som heter plan 1 nybyggnad och valde duplicate view. Och jag valde duplicate with detailing. Det som händer då är att jag får med mig motsättningar och tags, littrar med mera. Så det är väldigt smidigt. På den här ritningen nu som jag har ställt mig i den fasen så kan jag se att det befintliga, eller som säger var i föregående fas, det blir sträckat. Och anledningen till att det är så, det är förberett från mallfilen, det är att vi ska kunna visa vad vi har tänkt att bygga till. Så det här är egentligen en tillbyggnadsritning för ett senare skede. Då visar vi att det som är sträckat, det var ju redan byggt, och det som då det här ser ut på det här sättet är ju det som den här handlingen avser att vi ska bygga. Från två tillbyggnader funkar på precis samma sätt där. Så. Och möbler kan vi ju välja att släcka eller titta på genom att klicka på Visibility Graphics i Properties-menyn, och kan vi bläddra i listan här vad vi vill se dem. Vill jag klicka bort dem så kan jag välja att ta bort dem här. Så. Jag har också skapat ritningar som är möblerade. Och de här ritningarna, de skulle man ju faktiskt kunna göra lite roligare. Vi skulle till och med kunna titta på dem i renderat läge. Lägga till lite skuggor med mera för att få dem att se lite mer intressanta ut. När mäklare presenterar sina objekt så visar man ju ofta någonting som kallas för bofaktablad. Alltså man visar huset på det här sättet lite förtydligat men ändå lite färgglatt. Här har vi plan 3 möbler, står det. Det är fel namn. Så vi flyttar till plan 2 möbler. Så. När det gäller att skapa renderingar på ritningar så kan vi högerklicka, välja New Sheet igen. Vi väljer A3, BH90. Sådär. Som vi alltid ska ha. Och så kan vi se, har vi några renderingar? Nej, vi har ingen. Så för att göra en rendering så kan jag gå till min vy här. Den som heter 3D-view 8. Jag kan göra det här fönstret lite större så att jag får in lite mer ljus kanske. Ja, har vi ingen större fönster. Vi tar det här, så tar vi duplicate på den, gör det lite större. Så. Så där är någonting, va? Och så kan jag bara göra en väldigt enkel rendering för att visa hur vi kan lägga in den på lite. Lägga sig i en egen rubrik här i min Project Browser som heter Renderings, och därifrån så kan jag bara dra in dem på ett vanligt ritningspapper. Sådär. Vi väljer Save to Project. Kan vi bara kalla det för kök. Så.
Är du rädd för överanvändningen? Nej. Är du? Nej, jag hade inte varit det, men om du hade varit nöjd. Jag hinner inte visa så. Lite mer till kan vi lägga på den. Så dassig behöver inte göra det. Det var bara för att jag skulle visa. Ska vi se här. Under renderings så har jag nu den här i min browser. Och då kan jag lägga in den här igen. Jag kan dubbelklicka på den och så kan jag ställa in storleken på den här också. Då. Ja. Vad ska du splitta dem, säger du? Så här menar du? Ja, då måste du klicka på den först och sen flytta den. Så.